Kriget är ett sådant lite samtida tema, tyvärr. Ett annat tema som finns här, det är ju stjärnhimlen som ett slags skrift. Och om ni känner till tidigare bilder av mig, så har ni ju det där huset på en ö med en stjärnhimmel ovanför. Det där är en sån där väldigt tydlig symbol också, besläktad lite med den där på något vis i det här lite stora perspektivet. Och stjärnhimlens djupblå färg går igen i de här som är ett slags ventiler eller någonting där man kan gå ut och in i det hela. Där har vi det där svävandet på nytt. Ett närmast klassiskt motiv är ju det här färgbygget där man läser ihop figurer och ser det hela som lådor eller konstruktioner, kuber. Den här svart och vitt motsättningarna som är varandras förutsättningar. Ja, naturligtvis finns Goethe med där. Goethes färglära. Ljus och mörker. Vad jag inte har sagt något om, det är den här. Den är väldigt samtida och den anknyter till stadsbilder som jag har sysslat en hel del med. Det här är ju två motorvägar som korsar varandra, ett utsnitt där. Och den handlar ju då om kommunikation naturligtvis. Och när jag försökte tänka ut vad man skulle kunna säga sammanfattande om den här utställningen, så är det rätt mycket kring kommunikation som det hela kretsar. Den här är ju lite rolig. Den fick jag faktiskt idén till när jag satt på en flygplats i ett flygplan och tittade ner så här och såg de här markeringarna på flygplatsen. Den heter markeringar just. Och vad det riktigt betyder vet jag inte, men det är spännande med det här. Sen har vi ett tema här i den runda och den, och sen i två bilder där borta som handlar om kommunikation och går tillbaka på en rätt stor målning som heter Bland levande och döda. Och då tänker jag mig att de här kvadratsamlingarna är som individer. Och i den jättemålningen som jag inte har med här så finns det då olika karaktär på de här. Det gör det här också, men där finns också sådana som är väldigt slocknade, som är så att säga de döda och den kommunikation som finns med dem. Här är det nog bara levande så vitt jag kan se av färgen att döma. Och det är då ibland väldigt expansiva figurer. Ni har de där röda, röddominerade. Sen har vi några som är lite mer tillbakadragna. Och där överst till höger har vi några som är ganska blyga, tror jag. De där gröna där uppe. Men alla kommunicerar på något sätt med varandra. Det där är ganska roligt att hålla på med de här och fundera över relationerna. Det är ju ett slags mental karta. En karta är också den som vi har där. Och där har jag, om nu Goethe var närvarande lite grann där, så är väl Newton det här. För här har vi en färgordning i de här slangarna eller de här banorna. Rött, orange, gult, grönt, blått, indigo och violett. Och så är det då punkter där de här möts, där de korsar varandra. Och där har jag konstruerat en regel så att när de här tre långvågiga ljussorterna, rött, orange, gult, korsar, så blir punkten vit med en rödaktig cirkel. När de här långvågiga ljussorterna,
violett, indigo och blått korsas, så blir det en mörk punkt. Och sen är det här lite luriga när den gröna mittpunkten, där kan det bli lite vilket som. Den där kallar jag för synapser. Och synapser är ju någonting som finns i hjärnan, små kopplingar. Jag vet inte så mycket, jag vet att det finns några som kan betydligt mycket om detta. Men för mig är det alltså en slags bild av kopplingar som sker. Att jag tycker det är väldigt fascinerande med den moderna biologin, där man kan gå in i och titta hur saker förhåller sig och kanske lära sig något. Det här är väl egentligen vad som finns här nere. Och ja, det finns några musikalistiska bilder som står i fönstret och så. Sen finns det en fortsättning också där uppe. Men jag tror att jag nöjer mig med den här introduktionen.